Jag heter Gisela Taube Lyxzén och jag är programvägledare för civilekonomprogrammet vid Handelshögskolan vid Umeå universitet. Och jag har med mig min kollega Elin von Ahn som också är studievägledare vid Handelshögskolan. Vi kommer att ha en liten presentation här där ni ska vara med och hjälpa till med era mobiltelefoner. Och jag hoppas att ni har sett allihopa att ni ska in på menti.com och skriva in koden 900281. Det här är nämligen Bli ekonom, en interaktiv resa. Och då är det meningen att vi ska låtsas som att ni har blivit antagna till ett civilekonomprogram vid Umeå universitet. Och så låter vi er göra några av de val ni faktiskt kommer att kunna göra när ni läser hos oss. Och så får vi se lite grann vad konsekvenserna blir för karriär och framtid för er. Ja, men då kör vi igång så får vi se hur det kommer att gå. Vi har flera civilekonomprogram vid Handelshögskolan vid Umeå universitet. Vi kan berätta mer om de andra programmen vid våran monter. Men det program vi kommer att fokusera på nu under den här presentationen, det är civilekonomprogrammet, det allmänna programmet. Och det är för att vi under de här 20 minuterna ska försöka göra den här interaktiva resan då, så att säga. Det börjar med att du anländer till Umeå som nyantagen till civilekonomprogrammet. Och här ser ni lite grann bilder från Umeå. Det är en stad på 120 000 invånare med ungefär 30 000 studenter. Så var fjärde invånare är student. Så att det blir väldigt studentikosmiljö det här vid Umeå. Under den här resan så ska vi illustrera vad som kan hända för dig om du skulle vara med i det här programmet. Vi ska se här. Ja. Jag är på rätt ställe, ja, just det. Det som händer först när ni kommer som student till Umeå, det är att ni får vara med om en inspark. Och som ny student så tas du då hand om av ett gäng faddrar från årskullen över er. Och våra insparkar är inte någonting som man behöver vara orolig för, utan det är väldigt trevliga aktiviteter med teambuilding där man ska snabbt få vänner. För att många reser ju från flera olika orter i Sverige till Umeå och känner ingen sedan tidigare. Så att vi har jobbat väldigt mycket med att det ska vara en väldigt trevlig stämning. Min första fråga till er nu i den här interaktiva resan, det är vilket insparkslag skulle ni vilja vara med i? Byggare Bobs team eller Ninja Turtles team? Och varför jag frågar det, det är därför att våra faddrar är ofta väldigt, väldigt duktiga på att klä ut sig och göra något roligt utifrån ett tema under sin inspark. Ska vi se om ni har tagit upp era telefoner och gjort era val. Får vi se vilka som väljer vilket lag här. Ja, nej, jag ser att det är ingenting som riktigt kommer in här. Är ni inne på rätt sida och ni har klickat in koden? Ja, men nu händer det någonting. Jajamensan. 900281. Ja. Ja. Ja, men sådär, nu får vi vara nöjda. Det var en svag majoritet som valde Turtles, 54%. Ja, och då ska ni få se dem här. Det här är gänget som kommer att ta hand om er i så fall. Och som ni ser är de väldigt ambitiösa i sin utklädnad. Ni kommer hit, ni får joina Ninja Turtles team och det är ett gäng väldigt trevliga människor. Och ni får snabbt många vänner från hela Sverige. Turligt nog så leder det här också till att du får din första bostad. För en i fadderklassen letar efter en inneboende till sin tvåa. Så det blev konsekvensen av att ni hamnade i just den faddergruppen. Så där har vi det. När insparken är över så fortsätter ni att läsa. Ni kommer att läsa ett antal grundläggande ämnen som ingår i våra ekonomprogram som alla läser. Och det är företagsekonomi, statistik, juridik och nationalekonomi. Men efter några år så är det då dags att välja om ni vill åka på utbytesstudier eller inte. Det är valfritt, men väldigt många av våra studenter väljer att göra det. Umeå universitet har centralt ett 30-tal partneruniversitet som ni kan söka till. Men Handelshögskolan har också själv ett 70-tal partneruniversitet. Så det är väldigt goda möjligheter att komma med på utlandsstudier. Idag har ni dock bara ett val på två olika orter. Så nu ber jag er att ta upp telefonerna igen för att svara på min andra fråga. Nämligen, vill ni åka till Singapore eller Lissabon?
En klar majoritet vill till Singapore. Jaha. 68% har valt Singapore. Ja, spännande. I Singapore får du uppleva en jättespännande storstad med puls, och det gör att du får mer smak för den stora världen, och senare söker du dig ut och gör en internationell karriär. Så det här kan alltså betyda jättemycket för er, just vilken ort ni åker på och det faktum att ni åker på utlandsstudier. När ni kommer tillbaka från utlandsstudierna så kommer era kurser att tillgodoräknas, och ni kommer att kunna ansluta till era gamla vänner i samma årskull. Ni läser ett litet tag till och sen är det dags att avgöra om ni vill göra praktik eller inte. Det är en valfri kurs på våran utbildning. Det är 2 månader man jobbar i ett företag. Många av våra studenter väljer att göra praktik, och i vår databas med praktikrapporter så har vi över 350 företag som har tagit emot studenter från civilekonomprogrammet i Umeå och som är nöjda med dem och gärna tar emot fler studenter. Idag har du bara möjlighet att välja mellan 3 olika företag, så nu får ni ta upp telefonerna igen och välja om ni vill göra praktik på Telia, Unilever eller Åhléns. Företag X är Telia, företag Y, Unilever och företag Z, Åhléns. Jaha, var inte det? Jag kanske inte framgick. Mm. Ja, men det verkar vara en majoritet för... Alla har röstat? Ja. 47% valde Telia. Okej, Telia. Du väljer att praktisera på personalavdelningen där du bland annat får arbeta med att utveckla deras engagemangsprogram. Där anställda får utrymme i sitt arbete för att vara volontärer i samhället under en arbetsdag per år. Under praktiken träffar du en person som tidigare läst till ekonom vid Handelshögskolan i Umeå och nu arbetar som Creative Director på Customer Experience Design, vilket får dig att bli nyfiken på service design som är ett intressant framtida yrkesområde. Och alla de här historierna som vi har för de olika praktikföretagen är baserat på riktiga händelser, alltså människor som har varit på praktik och träffat en alumn och varit med om det här. Du får även möjlighet att sommarjobba på Telia efter avslutad praktik. Så se där, praktiken kommer att betyda väldigt mycket för er framtida karriär kan man säga. Efter praktiken så ska ni läsa ytterligare ett litet tag och sen så ska ni välja vilken specialisering ni vill ha att fördjupa er inom. Under den senare halvan av utbildningen så väljer man huvudämne antingen företagsekonomi eller nationalekonomi. De flesta av våra studenter brukar välja företagsekonomi, men de som väljer nationalekonomi tycker också att det är väldigt spännande. De olika specialiseringarna inom företagsekonomi är marknadsföring, redovisning, management, affärsutveckling och finansiering. Och de här orden betyder kanske inte så mycket för er nu om ni kanske inte läser ekonomi på gymnasiet. Men det här kommer absolut att vara ämnen som ni förstår mycket väl och har läst delar av under er utbildning när ni ska göra det här valet. Så ni kommer då vara väldigt säkra på vilket ämne det är ni tycker är roligast. Nu får ni chansa lite granna och bara välja någonting för att se vad som händer. Så det här är min 4:e fråga till er. Vilket av de här specialinriktningarna kommer ni att vilja fördjupa er inom? Får vi se vad en majoritet väljer för någonting. Då har vi ganska jämnt mellan affärsutveckling och management, men 36% har valt management. Ja. Management är otroligt spännande, och med den specialiseringen får du så småningom jobb på Capgemini som managementkonsult. Och det här är också ett exempel på vad en student hos oss faktiskt har fått jobb med efter den specialinriktningen. Jag ser att vi har fortfarande lite tid över, så att jag skulle kunna ta upp något annat alternativ än vilken inriktning var det som kom tvåa. Affärsutveckling. Om affärsutveckling hade vunnit nu då, eller om ni hade valt det så att säga. Affärsutveckling är väldigt kreativt och passar dig som hand i handske. Med en specialisering inom detta område får du så småningom jobb som affärsutvecklare på Clas Ohlson.
Så att som ni ser så är det de här valen ni kommer att göra under er tid hos oss. Och det här är de konsekvenser det skulle kunna bli för er. Så att det är ju lite spännande resa som ligger framför er. Men det här är ju då bara ett, eller nu gav jag ju två exempel här på slutet, möjligt scenario. Är det så att ni vill veta lite mer om de alternativ som finns, om man hade valt lite annorlunda, så är ni jättevälkomna att komma förbi våran monter, nummer CO4:1. Tack för att ni ville vara med oss och hjälpa oss på den här interaktiva resan. Och är det så att ni har några frågor, är ni jättevälkomna att komma fram och ställa dem här. Tack för oss.